Vi är Yellow Jacket och vi spelar alternativ rock. Nästa låt handlar om vad handlar den om? Den handlar om någon som är schizofren, tror jag. Jag vet inte, jag skrev bara låten. Nu kör igång.
Lite Lover's Night. Den är lite långsammare, tror jag. Den är lite så här 50-talsinspirerad. Åtminstone när jag sett den ackorden kommer i. Så om man gillar någon form av typ Elvis Presley eller något sånt, då kan man gilla den här.
Det var allt för oss. För den här gången i alla fall. Ja, men, jag har inte något vi kan köra, eller? Ja, men, får vi köra en låt till? 2 minuter. 2 minuter.